Ta det lugnt, Patrik. Precis. Lugnt och fint, lugnt och fint. Lugnt och fint. Lugnt och fint. Det är ingenting. Slappna av Patrik, slappna av. Han kommer bara bli trött om man håller där. Där ja, precis, gå på ryggen. Ja. Upp, mount, precis. Lyssna nu Patrik, slappna av. Använd din högerhand och tryck ner hans armbåge. Ner med hans armbåge så du kommer loss. Där ja, stängård, precis. Domaren på nacken. Hans nacke. Ut med ditt huvud. Och så börjar vi jobba. Slappna av Patrik. Domaren på nacken. Sträck ut dina ben Patrik, sträck ut dina ben. Där ja. Förlåt ditt huvud, nu börjar vi jobba, nu så. Ja, det var ett armlås. Stäng garden igen, stäng garden. Stäng garden. Precis. Ta det lugnt Patrik, lugnt och fint, lugnt och fint. 2 minuter kvar, ta det lugnt. Akta armen! Akta armen Max! Och så jobba på sidan hela tiden. Triangel, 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 ja. Bra. Max, Dra i huvudet, dra i huvudet, dra i huvudet. Bra.